Fiskarna 98. Svenska Let's Plays sedan 2016. Men hejsan svejsan. God förmiddag och välkomna till Overwatch med mig, Fiskarna 98. Idag så befinner vi oss i Temple of Anubis. Vi spelar lite Mystery Heroes och med oss har vi Bastion. Hej Bastion! Hello! Nu så. Nu ska vi se här. Vi har två Brigitte verkar det som. Yes, vi har en Doomfist och vi har en Sombra också. Ska vi se. Ah, jag försöker hjälpa dig Doomfist. Sorry. Oh, nice där. Hej, fick dig. Så ja. Snyggt räddat av Doomfisten där. Nej, sorry där. Du, ska vi se här. Vem är det som håller på? Du så. Nej, sorry för det. Sorry Bastion. Nya med den där. Kom nu. Ta dig. Såja. Ner med dig. Tack så mycket. Snyggt. Hit me. Nej. Jag behöver inte ha någon heals. Eller heals. Bort med de där himla turrets. Tack så mycket. Mer Symmetra. Jag har 95. Jag har bra charge ändå. Nej, men kan jag få heals? Snälla. Nej! Det kunde inte göra så mycket där. De lyckades stoppa sig väldigt, väldigt bra där. Jag vet inte riktigt vad jag kunde gjort bättre. Det verkar i alla fall som Doomfisten uppskattade att den fick så himla mycket heals hela tiden när den höll på. Jag kan tänka mig att Doomfist är en väldigt bra kombination med en Sari om man säger det så här. I och med att Sari då kan hjälpa den mycket när den hoppar in. I och med att Doomfist är en extrem närstrids-hero. Nej, det gick inte. Sorry. Kom igen Genji. Det var synd. Nej. Himla hammarhaj. Nej, det är ingen hammarhaj. Det är en Doomfist. Då fick vi Mercy istället. Det känns som att det kan fungera bättre. Eller ja. Fungera bättre. Hallå, Bastion. Så, snyggt. Tack så mycket. Jag har en Reaper. Alltså en Symmetra som har en himla shield. Även om det känns som Mercy, den har ju liksom ändå degraderats när det gäller healing-kapacitet. Men det är ju också förståeligt på ett sätt för att den var så himla himla stark ju förr. Aj. Tack så mycket. Ni får ta hand om alla fiender så kan jag sköta hand om healen. Okej. Kan vi komma överens om det, Doomfist? Eller Doomfist? Vi har ingen Doomfist ens. Inte längre. Vi har Reaper och Bastion. Jag har dig, Hans Olof. Nej. Snyggt. Bra. Nej, jag kommer inte loss! Och såklart så väljer han att snipera bort mig. Jag borde egentligen ha tagit min ult där och bara gått för att försöka fly därifrån och kunnat rädda mina vänner. Men det gick inte. Nu då. Ja då. Snyggt gjort av dem där i alla fall. Reinhardt. Nu kör vi! Go! Jag missade. Jag kan inte vara Reinhardt. Jag är så fruktansvärt dålig med Reinhardt. Liksom, den passar inte alls min spelstil. Det blir liksom, det är för mycket liksom, det är sekt, det svingar runt, det. Jag är liksom mer av en fire rate person och så här, som har liksom, vi skjuter mycket. Om man ska skjuta mycket så ska det gå snabbt och ladda om och så här, i och med att jag har så stor risk att missa. Hej då. Nej du. Hej då. Dina turret kan du faktiskt ta och låta vara.
Aj, alltså, där hade vi en liten Widowmaker. Så, tack så mycket. På samma sätt så skulle det vara intressant att du kunde komma med till den där skin som skulle vara någon sån här dataskin till Widowmaker som kunde heta Windows Maker. Eller om det skulle kunna vara typ Bill Gates. En Bill Gates, fast i en förkvenlig form kanske. Jag vet inte. Jag har ingen aning hur det... Var har vi dem? Där. Nice det. Jag har... Där har vi en. Ner med dig. Nej! Så kommer såklart en liten ash bakom mig. Jaha. Jag fick i alla fall ner main. Eller inte main var det, men... Ja. Nu då. Lucio. Det kan funka. Akta! Bort med dig. Ljudboost. Nu höjer vi volymen. Nu tar vi och höjer volymen. Nej. Aj. I'm on fire. Och den här gången menar jag verkligen att jag är on fire. Men inte på ett bra sätt. Jag menar, jag brinner ju. Det blir inte bra att brinna. Hur då? Äsch då. Så ja, bort med dig. Oj, boom. Där small den. Bort med dig, hej då. Kom igen nu. Fortsätter vi. Oh. Aj. Please. Låt mig överleva, tack. Så, jag ökar volymen. Nej. Ult. Boom. Hör du? Kom nu. Sluta nu. Där. Lucio borta. Lucio. Let's move it. Let's move like a Jagger. En himla gammal låt, en Moves Like Jagger. Jag har ingen aning ens när den kom. Från den är en riktig sån här låt från forneminnen. Låt från forneminnen. Hur låter så himla... Vad kan det vara? Låt man som typ stenåldersmänniska. Så gammal är jag faktiskt inte, även fast man kan tro det ibland. Ja. Det tog det faktiskt. Vad blev det? Det var Junkrat som fick en liten play of the game. Vi gör så att vi kommer alldeles strax tillbaka med ännu en match helt enkelt. Så vi tar en till mystery i den här videon. Så vi syns strax. Välkomna tillbaka till The Hollywood med mig Fiskarna. Nej, men det är dags för match nummer 2 i den här videon. Vi befinner oss på Hollywood och vi kör lite party. Nej, inte fotbolls. Nu räcker med fotbollsskills, Lucio. Vi kör vidare. Nu så. Vi fortsätter med samma karaktär som förra matchen. Det var alltid trevligt. Lucio är faktiskt en väldigt, väldigt trevlig karaktär faktiskt. Oh, de har en liten dubbfist. Bra där. Snyggt gjort av att vi fick ut deras Roadhog. Aj. Klart han skulle få mig. Oh, låg Roadhog. Det är lite låg, allmänt lågt folk. Har du ingen ammo att ta oss den där lampan? Hej då. Nej, sluta. Vi backar. Oj, liten diva som håller på att blockera alla skott. Kom igen nu. Fortsätt. Nej. Såklart kommer det en liten Bulldog. Baptist heter han ju. Tappar namnet man. Så, bort med lampan. Nej, alltså himla... Var är hela mitt lagdöte? Nej, det är det inte. Bort med dig. Hej då. Hör du? Aj. Hej då. Fick dig. Lilla diva. Jag kommer. Jag höjer volymen. Vi måste höja volymen för att höras. Nej, inte vi måste höja volymen. Vi måste höja våra röster. Jag vet inte vad det är för någon gammal. Jag tror det är någon... Nu låter jag helt gissa. Men jag tror att det är någon sån här låt. Om inte minst er från 70-talet. Något så här. Om det är liksom från... Den vänstervåg och så vidare som kom på det där. Om det är någon sån här...
liksom det fanns någon kvinnorörelse eller något som använde den där. Det behöver inte alls så. Jag kommer inte ihåg. Det känns liksom som jag kommer inte alls ihåg om det var så eller inte. Inte så för att jag var född på den tiden eller så, om man trodde det. Så gör så där. Så får alla lite marginal. Men det är lite så här. Det är alltid så här med musik. Alltså, både musik säger faktiskt ändå väldigt mycket om ens närtid faktiskt. Var de dubbla och risas alltså. Jaha, nu är det rejält med sköldar att blockera. Är ni borta? Okej, okay. Det är vår Junkrat som... Okej. Ooh, nice där. Snyggt där. Ja. Har inte gjort så mycket 2000 i healing. Ja, jag har ju en Mercy så att det är inte så konstigt egentligen. Alltså att ha en Mercy i Mystery Heroes brukar ofta kunna vara en väldigt, väldigt stor fördel. För det är liksom, man måste nästan alltid ta ut den i och med att den här resen är extremt, extremt effektiv i det här. Den är nästan mer effektiv än vanliga traditionella kompmatcher faktiskt. Man får som fördel för att om det skulle kunna vara så ibland händer att man liksom inte får en enda healer på ett lag. Om man inte har en enda healer på sitt lag och så har det andra laget en Mercy som kan hålla på att resa någon hela tiden. Det är inte en kul situation faktiskt. Så, bort med dig. Så. Känns lite dumt kanske att vi var så uppgrupperade för att ta bort dem där, men... Ledsen, men jag kan inte hjälpa dig. Annan bakom skölden är låg, men jag har inget att göra. Där har vi ett sånt där exempel bara. Ja, ni kunde bara stå där och vänta. Inte göra så mycket. Mer än bara vänta. Oj. Okej. Jag healar dig. Yes, jag fick dig. Där du. Snyggt där av Junkrat. Bara vänta. Ja, där skickar nu ut vår fara. Vår sniper är borta. Nu var det bara två jag fick. Men, ja. Så, fortsätter vi. Sorry, Ryan. Mercy, där känns det väldigt tufft. Jag tror att du kunde flyga till mig. Oj, där var det en liten makrill. Jag var för övrigt och fiskade här om dagen faktiskt när jag var uppe strax utanför Borlänge. Och så vidare. Men det blev ingen fisk. Det blev ingen fisk alls. Det var morfar som fick en stock på typ 2 kilo. Nej, men det var det största vi fick upp på den kroken. Så eller på de krokarna. Så att, nej. Det var ingen lyckad faktiskt. Jag har fått 2 gånger har jag fått jäder på kastspö faktiskt. Som var för någon midsommar för några år sedan. Det var 2011. Åh nej, jag sitter fast. 2011 och det är galet lång tid alltså sen. Nej. Rackarns. De tar det på övertid. Klart de gör. Okej, då får vi spela Baptist. Och vi kör med det här medic-skinnet. Vi ser även att i det här så har han en counter där för att se hur många sådana här heal-granater man har. Som ni ser så står det 7 där. 6, 5, 4. Nere till höger på geväret i gula siffror. Intressant. Så, snyggt. Så, jag healar. Så, kom igen nu. It's high noon. High noon. Kastar healgranater och så kör vi en liten helande yta. Helande air, jag tänkte säga, men jag tappar ord. Okej. Nej, de där, jag kan inte kasta damagegranater på dem. Det hjälper inte mycket, hör du. Oj då, nu får vi faktiskt gå hit. Hjälp dig, Anna. Kom nu, det är bra. Get in here. Det här är ändå skönt, liksom när man kan stå här så vet man att här kommer jag inte dö. Så, fick dig. Kom nu. Så.
Amplification Matrix. Amplification Matrix, okej. Okay. Så den heter. Hörru, jag misstänker. Haha! Haha! Nej! Åh, vad synd. Ja, så kom Bastion och tog mig i alla fall. Jag trodde först att jag lyckades med ett genidrag där när jag fick bort deras, vad heter den då, när Reapern skulle försöka banga ner eller totalt krossa oss med sin ult. Men istället så fanns Bastion där. Hoppa upp! Nej, hör du. Jag flyr. Kom igen nu. Ge mig lite heal. Tack så mycket. Kom igen nu. Bort med dem. Oh, en heal-låda. Tack. Nykt. Nej, den där hjälper inte mycket. Ner med dig. Hej då, Mercy. Eller Mercy heter det inte. Det var en Tracer. En Tracer. Jag känner att man verkar att man blir lite... Man tappar lite när man bara inte spelar det på ett tag. Nej, såklart så skickar ni iväg den där, såklart. Nu hör du inte mycket i alla fall. Aj, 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 aj. Så, kommer nu. Två styck på han. Alla på gris. Grisen är död. Nu är det massa folk här. Moira död, tack. En Sari också. Klart ska komma in en hela high HP karaktär. Nu då. Bort med er. Så. Det blev en seger. Två segrar. Nice. Det tar man inte av för hacker, så att säga. Ja. Ja, en junkrat play of the game igen. Inte jätteförvånande. Vi fick ju en riktigt bra junkrat där på här. Det är precis här i starten. Precis i starten när han fick ut en triple kill med sitt Riptire. Ja, det där var väldigt, väldigt bra placerat. Den där hade Orison behövt eliminera egentligen. 5000 healing. Ja, self-vote. Och apropå self-vote, nej men. Så får du jättegärna lämna en tumme upp på den här lilla videon om ni gillar den. Så förutom det kan ni också passa på att prenumerera om ni inte redan har gjort det. Så... får vi helt enkelt synas i nästa avsnitt. Det får vi göra. Tack så mycket för att ni har varit med. Tack för att ni tittat. Och adjö, fiskespö. Hej, hej!